Tjena, tjena. Vi är då, detta är Simon Karlsson och jag heter Marcus Holst. Som independent-filmare går vi under namnet Red Holst och Gul Film. Men detta ska inte vara någon företagspresentation, så vi kommer hänvisa oss själva som hobbyverksamhet. Precis. Hobbyverksamhet. Marcus här, vi har specialområden. Och Marcus specialområde är ju då lite mer efterbearbetning, visuella effekter och sånt där i After Effects. Och foto. Mitt område är lite mer förarbete, planering, manusförfattande. Så vi två jobbar med olika grejer, men vi kompletterar varandra ganska bra. Så. Ja, precis. Vi träffades under gymnasiet, jag och Simon, vi gick i parallellklass. Men det var inte förrän efter studenten som vi började jobba lite ihop så. Simon hade fått ett uppdrag om att göra en reklamfilm, och då frågade han om jag ville vara med på det. Och det tackade jag till. Och sen tillsammans då med våra nystartade hobbyverksamhet som vi kallar det ikväll, så började vi göra reklamvideos för att få in pengar till det. Det här var vårt första jobb vi gjorde. Och pengarna ville vi använda för att kunna finansiera våra egna kortfilmer. Liksom. Det kände vi att det var våran grej. Det var det poängen med allting. Ja, och då byggde vi egen utrustning till att börja med. Och då ser vi den här. Det är vår första utrustning som vi byggde. Det är en dolly gjord av PVC-rör, du vet, sådana man har i badrummet. Och vi har kollat upp vad sådana kostar om man ska köpa en riktig sån. Det kostar typ 4 000 kronor. Här byggde vi någon för några hundralappar helt enkelt. Så ja, man ser ganska skeptisk ut när man tittar på den, men den funkar faktiskt göfint. Ja, precis. Här är en grej vi gjorde för att vi ville liksom ha lite mer uppmärksamhet än vad vi hade. Och då, det här är ett aprilskämt som vi gjorde till 1 april 2012. Det är ett plan som står utanför Grästorp där jag kommer ifrån. Och det var tänkt som ett vanligt aprilskämt, en kul grej. Men sen liksom utvecklades det till ett ultimat PR-trick för oss. Ja, precis. Det välta Viggenplanet, det lurade TV4 och... Ja, lokala tidningar och radio också för den delen. Det finns på YouTube. Ja, precis. Det gjorde att vi fick ganska mycket gratis publicitet. Och det ledde ut till ganska många kontakter så, eftersom folk såg oss. Det ledde till mer jobb också. Precis. Vi har gjort mycket så här hemmagjorda grejer. Och första till den lärcentreklamen som vi gjorde med den här vagnen som gick, den var ju skit. För vi gjorde satt ihop den kvällen innan av en julgransfot, frigolit och inlineshjul. Slarvigt ihop så att den gick sönder under inspelningen. Det var liksom kaos. Men de blev ändå imponerade av resultatet. Sen har vi försökt göra lite proffsigare genom att spraya dem svarta och bygga bättre grejer. Ja, det ser ju lite proffsigare ut. Den utrustningen använder vi till vår första kortfilm som vi gjorde ihop. Och det är ett väldigt bra exempel på 100% do-it-yourself-produktion, som man kan kalla det för. Då. Manuset skrev vi såklart själva. Och skådespelarna, det var bara kompisar och bekanta som vi betalade med lite fika. Och ägarna till fiket som vi lånade inspelningsplatsen, de fick publicitet i utbyte då, eftersom de var med på filmen. Mm. Här en green screen vi har byggt hemma. Det är återigen PVC-rör, så ni förstår att vad heter de? Bygghandlarna, de älskar oss liksom, och vi rörmokar och sånt. Grön tyg som vi hade hemma tror jag, och så sådana här klämmer. Väldigt enkelt sätt att få upp en green screen på. Ja, och det finns ganska... Den använde vi för första gången under en gala då, som heter Trolley Awards, som vi fick gästa. Och då använde vi Viggenplanet också. Det skulle se ut som vi skulle rida på det och hoppa fallskärm ner till den här galan. Rekvisita har vi också byggt till våra egna kortfilmer. Här är någon form av bombdynamit då. Och det är stearinljus med rött silkespapper runt. En klocka, förmodligen arvegods eller någonting. Och så stubinen är tomteblås som det kallas. Från Grästorp där jag kommer. Det finns även ganska bra exempel på även att Hollywood jobbar även på detta sättet med smal budget. Indiana Jones till exempel, den Temple of Doom, om ni har sett den, så åker de ju sån här gruvvagn. Och de har gjort väggarna här har de gjort av aluminiumfolie då, som de har skrynklat till och färgat för att få det se ut som en bergsvägg. För det har varit alldeles för dyrt att bygga en fullskala gruva då. Ja, jag tycker det är mysigt gjort av Hollywood att göra så. Man ska inte vara rädd för att fråga folk. Man kan ju låna mycket också. Vi har ju lånat utrustning, rekvisita, skådespelare, inspelningsplatser bara genom att liksom fråga snällt. Sen datorer och såna här grejer, program och sånt, det kan man ju låna i kommunen. Liksom. Det har vi också gjort. Ja.
Ja, när jag var 12 så gick jag på ett filmmöte. Och på det mötet sa de åt mig att man ska försöka använda så mycket verkligt material som möjligt. Och har man tillgång till exempel en stor helikopter så ska man använda den istället för att göra en 3D-modell. Men på senare dagar har jag fått en ny uppfattning såklart. Jag tycker det är mycket mer behändigt att använda en modell. Och till exempel här bakom oss kan vi ju ta ett ganska praktiskt exempel. Det är mycket smartare och istället för att vänta på det fina vädret att kunna göra det digitalt i datorn så får man det precis så som man vill ha det. Precis. Vi är inte en two-man army, om man säger så, utan vi tar hjälp av andra när vi behöver det. När vi inte har kunskaperna, då tar vi hjälp av andra. Bland annat skådespelare också. Marcus och jag är inte skitbra skådespelare, va? Kan man? Nej, inte våran grej. Så att vi tar hjälp av andra och liksom samarbetar med många andra. Skådespelarna här, de har vi betalat med lunch och pizza och fika och sånt som de fick som betalning. Ja, och vi jobbar ju ganska mycket out of the field. Vi har inget kontor, jag eller Simon. Vi säger att vi jobbar där vi får plats. Ja, med Becka och Fiona. I köket och på fik och lite olika ställen när vi sitter och redigerar. Men bara för att man jobbar ganska billigt så behöver det inte betyda att man får en billig slutproduktion då. Framtida projekt har vi här en kran, eller en mindre kran har vi tänkt att bygga och sånt. Och det är liksom, vi skulle kunna köpa in en sån här liten kran, men vi bygger ju för att vi tycker det är kul. Det är lite en grej som sitter kvar när man var liten, när vi skapade egna filmer, byggde modeller i Lego som man sprängde och sånt där. Och det är en kul grej tycker vi. Ja, precis. Och här har vi en bild som vi hittar som vi tycker summerar upp det vi pratat om just nu. Man börjar med det man har och så använder man det. Och så gör man vad man kan av det. Och det var så vi började. Ja. Det ska vara det. Tack så mycket. Tack.